Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI. Maxat med träning och energi! Ruums maskin Vi tar hand om era fastigheter. Och Mikael Bergqvist, sportchef, Karlstad innebandy. Nu är det en, en och en halv månad kvar av säsongen. Mm, drar ihop sig. Spännande. Ja, vad säger du här nu då, sista månaden? Nej, ja, men det är klart, det, det, vi har ju tagit lite färre poäng än vad vi hade hoppats och trott, så att det blir ju spännande här, men vi är ju ganska säkra på att vi ska lösa det här och bli kvar i Allsvenskan då. Mm, det var ju nyckelmatch här när ni vann över Lagan borta. Ja, absolut. Eh, starkt av grabbar att åka ner och ta den tycker jag. Vi hade mycket sjukdom under veckan och det var lite rörigt innan vi kom iväg och någon blev sjuk på bussen ner också. Så, här. så att det, var, det var inte de bästa förutsättningarna. Så med, med tanke på det tycker jag att det är starkt att vinna med 5-3. Ja, en tuff säsong. Ni har fått andra på lite grejer, ni har fått skicka in lite äldre och det var lite oroligt ett tag. Och vad säger du om säsongen? Ja, men det har ju varit, vi gör ju ett generationsskifte och det är klart att då blir ju, man skickar in väldigt mycket nytt och ungt och oerfaret så blir det ju upp och ner i resultaten och även i spelet eh, sen, sen fick vi några skador på, på lite rutinerat folk där mitt i säsongen och det är klart att det, det, det märktes på den här truppen, så, så är det ju. Men eh, nu tycker vi väl att nu är alla tillbaka igen och nu har vi ingenting att skylla på utan nu är det vinna på matcher till och sen sikta framåt helt enkelt. Vi har yngre spelare här, ni har ju fått stoppa in en del yngre, men ni har ju dem en fas längre bort, ni är inte riktigt klara än, för ni ska ha något gäng här nollet över er. Ja, vi har ju en 01-kull som är fantastiskt bra och tre, fyra stycken har ju fått varit med här och känt på i A-laget redan nu då och det är klart att de är väl kanske inte riktigt allsvensk spelare på det sättet då, men de har varit med och tränat hela säsongen och, och kommer in i det mer och mer då, så att det ser ju ljust ut inför framtiden, absolut, men, men det är ju viktigt för föreningen att vi är kvar i allsvenskan naturligtvis. Vad Är det som har positivt på det här under vintern? <laughs> just 0-1 tänker du på? Ja, men det är klart att uh, Hampus Pettersson, uh, Oliver Sandberg som vi har på dubbellicens Från Skattkärr, har varit duktig, uh, Marcus Bofält och uh, Benjamin Middleton, det finns många där som, som är, det är en riktigt bra kull då. Så att, uh, Marcus Eriksson, uh, backen, är väl den som har spelat mest av alla 0 1 Så att, uh, Ja, det är en fem, sex stycken som står och knacker på och få ett avlagskontrakt nästa år. Mm. Ni var ju nära att vara kvar i SSL, men när ni åkte ur där Så dess, det är, det är två spelare på planen som är kvar i princip? Annars... Ja, ja, precis. Det är väl tre då. Det är ju Erik Nilsson, Sebastian Li och Tom Colling då. Eller fyra med, med Simon Sjögren också. Så det är klart att det, det har ju hänt lite grann. Så, så är det ju. Men alla föreningar hamnar ju där förr eller senare att man måste göra ett generationsskifte. Och vi hade, vi hade ju åtta, nio killar som var med här under fem, sex år. Och, och jag menar, man kan inte spela innebandy hur länge, hur länge som helst, även om man tycker att det är kul och så där. Så att någon gång är det dags att klippa åt sidan liksom. Fem matcher kvar där vi står nu då. Och några sköna hemmamatcher, tänker jag. Ja, men vi har ju Kraftstaden här på söndag då. Sen har vi Varberg som leder serien och sen har vi även Fagerhult kvar hemma. Då. Så det, det är ju klart, Varberg blir ju tufft då, men men Kraftstaden och Fagerhult tycker jag vi har bra, bra slagläge på. Titta på damerna då, de har ju också en placering över nedflyttning där. Det, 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 det var tufft för dem också. Så är det ju. Tunn trupp även där. Fått, ja, jag ska säga, det har väl gått ungefär som vi hade trott där, men, men kanske saknar 3-4 poäng då för att vara riktigt nöjda. Men, men vi visste att det skulle bli ett tufft år, vi tappar bra spelare inför för säsongen. Liksom. Så att, men det, det, vi tror ju att vi löser det också. Örnsköldsvik här nästa helg, viktig match då. Sen har vi även Göteborg hemma och vi har Sirius hemma, så vi, vi, har, vi har några matcher där som vi tror att vi ska ta. Liksom. För killsidan, det känns det ju här sidan Är allt allsvenskan som tar ni kontroll på? Lite tuffare på damsidan? Ja, lite så är det ju. Men, men som sagt var, vi, vi tror ju på de här tjejerna så att vi, vi kommer att ta de poäng som krävs, det tror jag. Och så har det varit här snack om SSL kontra innebandyförbundet. Vad säger du? Det är klart att förbundet har ju inte jobbat med eliten på det sättet som vi i elitföreningen vill. Det har varit väldigt mycket tänk och väldigt mycket alla ska vara med. Och då har ju eliten kommit lite grann på efterkärken då och vi tycker ju att det är ju eliten som ska dra förbundet eller sporten framåt då. Och därför vill vi jobba med, med den produkten och vi föreningar själva. Då, och sälja våra reklam och sälja tv-rättigheter och, och profilera sporten. Vi tror att, att det går att göra bättre. Då. Uh, och, och där står vi väl och, och bråkar lite grann just nu. Då, men jag är ganska säker på att den konflikten kommer att lösa sig och vi kommer att vara kvar under svensk innebandys paraply. Då, för det vill ju alla. Om mm. man tittar utifrån så har ju diskussionerna varit oerhört spretiga. Det har varit svårt att satsa in i lite grann. Ja, det har det varit, även för oss föreningar. Vi har väl inte fått info dagligen som man kanske önskar då, i vissa lägen, men det handlar om rättigheter och det handlar om att förbundet inte riktigt se värdet i elitidrotten som, som vi tycker att det borde finnas ett värde i. Då. Men det här är väl svårt för förbundet då, i längden att hålla sig från för det är ju ändå eliten som ska vara lite av tåget i, i hela verksamheten. Ja, men vi, vi tycker det. Och, och det, det är ju där idolerna är. Ja. ja, men precis. Och, och vi tycker det, det märks ju liksom att det var väl 12 av 14 lag på här sidan som ställde sig bakom en, en ny liga direkt här och, och något liknande på dem kanske var något färre där så att det märks ju att jag menar en SSL då, med, med två lag nuvarande och sen flytt upp det från allsvenskan. Den blir ju inte lika slagkraftig, det är ju, det är ju självklart då så att jag tror nog att vi kommer överens här. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI. Maxat med träning och energi! Roums maskin. Vi tar hand om era fastigheter.